jag vill ju försöka skapa känslan av en liten vingård fast i skogen, för det är vad vi är. Jag heter Martina Petersson och jag är producent av Ängabackens björksoda. Vi tappar björksav och sen förädlar vi björksaven med hjälp av champagnemetoden till ett torrt och alkoholfritt bubbel. Så vad som händer då i slutet av mars, början av april brukar det vara, det är att vi går ut, borrar ett litet hål i stammen och sen sätter vi in en liten plastpip så här i hålet. Och den här lilla plastpipen, den bär då vikten av ett handtag med en uppsamlingspåse som vi hänger på den lilla pipen. Och då kommer saven droppe för droppe. Och det går väldigt långsamt, men det kan ju bli då mycket på ett dygn. Björksav är en helt fantastisk råvara. Det är en förnyelsebar naturtillgång som vi helt har tappat bort kunskapen om i Sverige. När människor kommer hit så upplever de ett stort lugn. Det ligger så nära Jönköping City, det är 20 minuter. Men ändå så är man här i en total tystnad. Och det enda man hör, det är björkarnas susande. Nu har vi byggt då en gårdsbutik med kök och möjlighet att sitta ner och få en tasting då med mat. När skörden pågår så har vi ju alltid ett event som man kan anmäla sig till. Men det är en väldigt kort tid. Så därför har vi då återskapat känslan av skoglig vår inomhus. Så vi har träd inomhus, vi har bildspel. Och så kan man då få smaka på våra olika årgångar i sällskap av mat som passar till björksodan. Det här är ju en dryck som är fantastisk, en fantastisk måltidsdryck. Gärna till det som är lite fett och rökt och salt och starkt. Björksodan finns ju i olika delbutiker runt om i landet. Här i Jönköping säljs det mycket björksoda hos till exempel Rudenstams. Och man kan också beställa online. Saven är det första tecknet på att naturen vaknar efter en lång och väldigt bister vinter. När naturen vaknar till liv, det innebär ju hopp. Liv, rörelse, framtid.